Jag har aldrig varit, fråga Michael, jag har aldrig varit rörig. Vänta ut eller? Robban! Robban! Vänta, det kommer en buss där. Ja, ska vara en buss. Ja, dirigera bussen då! Skapa bussen. Hur kör du det? Jo, det här var min tröja. Rapido, vamos! Stefan, man står borta och skäms för. Alla är här för att jobba. Hälsning då? Ha det bra, Robban. Och fortsätt och leva ett riktigt bra liv. Nokia N-series. Ja. Kom en buss.